Hej Filip. Har du tagit hunden min nu eller? Ja, jag snodde han på det. Varför? Ja. Hur gammal har du blivit, sa du? 18. Ja, det är grattis. 18 år, det är fantastiskt. 18 hela år eller halvår? Vad sa du? Är det halv eller hela år? Svensk år? Ja. Ja, hej, många tjejer då? Är det din tjej kanske? Allihopa är mina tjejer. Ja, det förstår jag. Fått i present? Ja, det. Present, ja. Det var väldigt roligt. Hej grabbar. Ska vi ge en lite hurra då? Hurra till Filip. Ska vi sjunga till? Ja, sjung. Jag må leva, jag må leva. Jag må ha leva i de hundrade år. Jag ska ha leva, jag ska ha leva. Vi ska ha leva ut i hundrade år. Gratis, Filip. Vad ska det bli sen i livet, tror du? Ja, jag vet inte. Det borde väl lite vara några 18 år. Bonde, ja, men det är bra det. Bonde söker fru. Ja, jag kan vara med. Du har en fru här. Det var inte någon bonde söker fru. Har du en god idé vad han ska bli där? Vad tror du han ska bli? Bonde. Ja, du åker han söker fru. Är det bonde? Ja, jag vet. Du är bonde, ja? Ja, jag är van. Var bor du henne då? Var bor du henne? Vart jag bor? Ja, var har du bondegården henne? Ja, Högvalta, ja. Ja, det är han så. Ja, jag vet. Nej, Högvalta, vet du. Ja. För att komma och titta, vet du. Ja, är det sant det? Ja, det får du göra någon gång i tia, vet du. Framtia om typ... Vilka djur har du då? Ja, så... kor, vet du. Kor, ja. Ja. Många kor har du? För många. Ja. Det är många. Det är många. Många. Ja. Mjölkor då? Kan du mjölkor? Nej, det är inte mjölkor. Vad är det för någonting? Det är köttdjur, vet du. Köttdjur? Du vet inte djur, alltså. Nej. Du vet inte djur, du. Ja. Där sitter du och jag. Hej. Hej. Jag känner. Ja, snäll. Okej, okay, lycka till dig, Fenning. Tack.